Kära vänner. Optiken över bilden av verkligheten förändras dramatiskt. Det går till sig. Det går ihop, det konvergerar. Det är ett rullar dit det lutar. Och vi skriver den 31 maj 2021. Och då är det dags för ett måndagsmys. Minsann, ja. Ja, jag tror inte någon har missat att det händer grejer nu. Faktiskt, det är svårt att missa det. Det är faktiskt så att våra medier har svårt att andas. De har svårt med luften. Det sticks. Något så in i helvete. De är tvungna att lyda direktiv. De har inget val. Våra marionettpolitiker som lyder under en viss given finansiell globalistfamilj. De gör vad de är åtsagda. Tror för all del inget annat. Och det ska vi komma tillbaka till många gånger under det här myset. För nu kan vi konstatera att det har gått rätt så långt. När statsministern, som han kallas, hans vätsloppan. Han kommer med små uttalanden som handlar om den djupa staten. Diskret. Många missade det. Nej, det gjorde de inte. Och det är en hel rad andra företeelser som ur ett opinionsbildningsperspektiv näppeligen skulle ha passerat nålsögat för, låt säga, 6 månader sedan. Det är helt annat klimat helt enkelt. Optiken förändras dramatiskt snabbt. Och ja, om vi börjar då här i Sverige, för nu är det ju som så att många andra länder håller på och fortsätter att älta om det ena och än det andra. Och vi kan ju med viss tillförsikt konstatera att vi har ju varit rätt på bollen i de här sammanhangen. Och vi kommer att få mer rätt i vad som kommer än vad alla andra kommer att få i det här. Men vi sitter ju så att säga i en lite annorlunda situation. Och jag vill först och främst tacka då för ert benägna arbete i de här sammanhangen. Och som sagt, det finns inget värre än en dålig förlorare, det är en dålig vinnare, och det ska man tänka på i de här sammanhangen nu. Och sen ska man inte låta fingrarna löpa framför tanken på tangentborden. Det handlar alltså om att väcka människor nu och få dem med sig på det här tåget. Och det är onödigt att visa upp en sida som gör att folk kanske inte vågar ta risken. Alltså vår egen småaktighet känner vi alla till, alltså som individer. Det är inget snack, alltså att vi blir hämndlystna och dana liksom. Det är så, det vet vi. Och som sagt, tack för att ni hjälper till, sprider informationen, de här typen av klipp, följer på Facebook och Telegramtjänsten och så vidare. Och som vanligt, stort tack för gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Som sagt, det har gått ganska långt nu här plötsligt. Det går extremt mycket snabbare när journalister hör av sig och vill ha intervjuer om hur jag ser på framtiden och vilka som är de stora frågorna för Sverige just nu och hur jag själv kom på den briljanta idén att börja med det här. Och det är svaret på det, det är naturligtvis att jag, ja, det självupplevda misslyckandet av min egen själsliga utveckling är ju då sådär. Men det kanske man inte ska uttrycka liksom sådär. Men i alla fall, det är en helt annan fråga den här veckan än vad det var förra veckan redan nu, och vi har kommit ända fram till måndagen alltså. Så, och det har ju börjat i helgen det här. Och som jag sagt, de två egentliga frågor det här handlar om i grund och botten, det är då så att säga
metacenterpunkten, eller vad vi så kallar för, där den här historien med djupa staten har balanserats ifrån, alltså via den verkställande hand som har utövat den kraft som krävts på omvärlden ur ett geopolitiskt perspektiv då, och sen är det nog styrd av en hjärna någonstans då, en kärna. Och ja, det kan man ju som svensk konstatera att det blir faktiskt bara allt mer tydligt vad det här handlar om. Och som sagt, när statsministern i Sverige erkänner att det här handlar om hur man ska agera i förhållande till och i och med den djupa staten som förekommet fenomen alltså. Det kanske man ska tänka lite på, och när då SD-ledaren då, eller vad man ska kalla honom för då Jimmie Åkesson reagerar som han gör, ja då får ju det vara vad det är helt enkelt. Det förstå för vad det är. Det behöver man egentligen inte älta så mycket om det. Han har näppeligen missat globalistfamiljen, om vi säger som vi tidigare sagt, så är ju adresseringen av globalistfamiljens förehavanden kanske inte den, så att säga, det ämne som främst har kännetecknat ett sverigedemokratiskt budskap genom åren. Så kan man ju säga. Och ja, därmed så är det ju också vad det är som sak betraktat. Donald Trump, han hade kanske trots allt rätt då om det här med Wuhan-labbet och att den här covidiotin då, eller viruset eller vad vi ska välja att kalla det för, inte har någon naturlig grund utan är någonting som har konstruerats i ett laboratorium där. Och ja, det har vi pratat om rätt många gånger. Vi lägger som sagt inga aspekter på den virologiska delen, så att säga, vilken farlighetsgrad det här kan tänkas innebära och så. Det låter vi med varm hand till berörda parter. Det överlåter vi med varm hand till berörda parter att hantera den delen. Men som sagt, vi har lite svårt att se det här med ansvarsbiten i det här. Och en sak är vi i alla fall helt säkra på. Det är ju det att har man tagit vaccin så finns man ju alltså i ett register i någon mån. Och om inte det här vaccinet är farligt så finns man fortfarande i ett register. Och det registret är kanske inte det register som är mest smickrande att ha hamnat i med avseende på graden av självständigt tänkande. Så skulle man kunna dra det faktiskt också. Det är ju lite så. Det får man nog ta hänsyn till idag. Och i vart fall så ska man inte helt utesluta den möjliga aspekten på den här problemställningen då, om vi säger. Ja, och det är ju lite speciellt då när Expressen är tvungen att säga då att hade Trump trots allt rätt om Wuhan-labbet? Ja, det lär visa sig, och vi behöver inte gå några händelser i förväg. Har han det så har han det, har han det inte så har han det inte. Precis när det gäller den här valfuskprocessen då som kommer utmynna i ett resultat. Och det resultatet blir vad det blir, och därmed har människor... Ja, de har bara att anpassa sig till vad det här kommer utvisa sig vara för någonting. Och det är ju lite bra på det viset. Behöver inte diskutera det så mycket. Sen kan man ju ta hand om de här andra frågorna då. Varför det här har egentligen ägt rum? Vilket syfte folk har betett sig som de har gjort? Har det funnits en tanke bakom det här? Ja, och så vidare och så vidare. Men det är som sagt, det är mycket dramatiska tider just nu och det kommer att bli som det blir. Facebook svänger alltså om Trumps kinesiska labbteori då naturligtvis i SVT också. Men först efter Bidens besked om den här utredningen då som ska ske. Och det kan man ju tycka vad man vill om, men som vi har sagt tidigare hur många gånger som helst tror jag snart, att visst, det finns massa begränsningar kvar på Facebook och YouTube, det gör det absolut, men det skulle kanske se lite märkligt ut, och framförallt skulle det vara rätt meningslöst att, så att säga, inte ta de opinionsbildningsmässiga utvecklingssteg som krävs i rätt takt och omfattning. Det är inget bra att ta det här för långt, utan så att säga, det opinionsbildningsmässiga klimatet eller opinionsklimatet måste hela tiden mätas mot vad som skall förmedlas och vad som komma skall i förhållande till vad som har varit i det här. Det går inte med för stora steg.
Det är bara så. Man får ta det i delar, som vi så vackert brukar uttrycka saken. Och kanske inte alla riktigt förstår vad egentligen det betyder. Men nu börjar det nog klarna vad det faktiskt egentligen betyder. Jaha. Och nättroll slänger i väggen. Hela 88% säger ja till vaccinering, säger Karl Marcus. Och det är ju lite speciellt alltså. Och ja, är det trovärdigt då till exempel att Kajalisen får bryta FBs regler och kalla befolkningen för troll i allmänhet då till exempel, utan att det händer någonting? Nu får han tydligen det. Det är uppenbarligen ett opinionsbildningssyfte inbyggt i det också då i så fall. Och han har tagit bort blockeringarna från sin sida. Det är liksom ändå lite speciellt där någonstans. Och ja, han beter sig helt enkelt som han inte är genomlycklig i vart fall. Och ja, han må ju vara hur framstå hur konstgjort som helst. Men nu tror jag faktiskt att han kör någon form av omvänd opinionsbildning i en så hög grad att det ska bli uppenbart för alla vad han har ägnat sig åt för någonting. Och det är naturligtvis så man måste bete sig i det här också. Det är samma sak med Jens Saki, det är samma sak med en rad olika sådana här personligheter i olika program inom amerikansk tv till exempel. Och det ska vi tänka på nu, att nu måste de hjälpa till och vända det här. Det här gör inte de frivilligt förmodligen då i någon stor utsträckning. Några kommer säkert att göra det, men som sagt, det är ju inget styrketecken direkt att inte ha begripit mer än att man har medverkat till att upprätthålla spektaklet. Man har ju liksom inte gjort så mycket för folkbildningens bästa. Det har man ju inte gjort. Det är ju inte liksom ens nära på en karta faktiskt. Det är inte ens rätt karta skulle man kunna säga. Och vi har ju de här opinionsbildningspriserna då i... Ja, vi har väl dem, egentligen så har vi dem i medicin och kemi naturligtvis också, men då kanske framförallt i ekonomi och litteratur. Då har vi sådana riktiga, så det här ska ni läsa, och det här är ju er preferenskarta då när det gäller det ekonomiska, den här rational man då, alltså mer är alltid bättre helt enkelt. Och economic man tror jag till och med han heter i mikroteorin. Och det här är ju lite speciellt när Nobelpristagare påstår att alla vaccinerade kommer att vara döda inom 2 år. Ja. Ja, vi har inte glömt bort Nobelpriset, fredspris och sådana där grejer. Alltså, det var inte så, men nu tog vi de här så. Och ja, vi ska väl egentligen slå ett så litet slag för det där också. Vi gör det senare här när vi kommer in på vår kära Riksbank och Åsa Nisse och de här grejerna. Här i alla fall har vi Nobelpristagare som påstår att alla vaccinerade kommer att vara döda inom 2 år. Och det kan man ju säga så här, det verkar väl ändå lite magstarkt. Är det trovärdigt att han har sagt det ens? Men det finns ju alltså en rad olika opinionsbildningssyften bakom det här. Ett av syftena är garanterat att göra den här, ja, vad ska vi kalla det för, en opinionsbildningsshowen som Nobelpriset utgör till en någonting annat, eller att den helt försvinner, den företeelsen. Det ska man ju faktiskt ha klart för sig. Och ser man då till sådana här fina Nobelpristagare som Henry Kissinger, Al Gore och Barack Obama och så vidare, då måste man nästan förstå någonstans att den ändå, alltså, är det där jävligt bra, eller är det kanske något helt annat än vad de utger det för att vara? Kan det vara så? Eller kan det inte vara så? Eller så? Ja, och det blir ju lite komiskt många gånger nu, och man kan inte hålla sig för skratt knappt, så dumt är det. Och det är ju naturligtvis, ja, vad ska man säga, man får ju skratta om man vill naturligtvis, men man får också tänka på att det är många människor nu som har sig själva själsligt hårt intecknade i sin föreställningsvärld alltså. Och det blir inte lättare då. Det får man också tänka på. Man får helt enkelt hålla igen mellan varven. Så är det. Och det kan ju svida. Man har ju lust att skrika kanske då. Och det är ju som det är, såklart. Och jaha. I USA, vi hoppar väl dit då, så är det ju trots allt så att den här, ja,
utredningen som Durham bedriver, den kommer ju landa någonstans alltså. Så är det ju. Och om den här åklagaren Durham kände till kopplingen mellan Russiagate och valfusket och har gjort så hela tiden, då kan man väl livligt föreställa sig att det finns en utredningsriktning som i något mån eller i någon mån återspeglar den här kännedomen. Det får man nästan utgå ifrån. Och om då MIFS och då det här gänget finns i faggorna hela tiden och det sitter ihop med det här italienska företaget som för övrigt inte är allt för avlägset ett känt svenskt telekombolag, utan att nämna namnet, för det blir lite tråkigt om vi bara håller på och tjatar om dem. Så det är bara för den sakens skull som vi inte säger vilka det är, så får ni räkna ut vilka det är. Ja, då är det i alla fall lite speciellt, det får man ju säga. Och lägger man sen till kopplingar med Dominion och Carl Bildt till exempel. Och ja, varför inte till exempel Daniel Sachs. Och så är man ju framme i princip. Då. Och det blir ju inte liksom så, det här blir inte skitsvårt. Det kommer att gå varvet runt, som man så vackert säger. Och när då vi är framme vid, så att säga, den svenska underrättelsetjänstens roll för det globala underrättelsetjänstkollektivet, ja, då är det ju vad det är. Då är det vad det är. Minsann. Och där är vi nu. Och ja, det är så att säga the usual suspects som i märket, och det blir allt mera fast från eller ur flera olika perspektiv som vävs samman. Och det är ju det här som vanligt. Det är korsstabileringen. Vi, ja, de här effekterna som det här skapar, det är ju lite speciellt. Och de här helgonen nu som vi har haft då, de faller ju då, som vi märker. I Sverige har vi som sagt, som vi tog upp i förra myser då har vi haft ett antal helgon genom åren då, som allt ifrån heliga Birgitta till Snoddas eller sådär. Och det har ju visat sig sedermera att det inte är så jävla mycket helgongloria på dem i verkligheten. Det har ju varit en helt annan bild som har förmedlats i som opinionsbildningsmässigt syfte då i det här. Och befolkningen har ju tuggat och svalt hej vad det går. Och nu har väl befolkningen så att säga vaknat till i den meningen att nej, just de där tongångarna, och de har vi sett förut alltså. Även om vi inte har lyssnat så mycket på innehållet, så har vi hört den här melodin, den har vi hört förut alltså. Den här metoden, den känner vi igen. Och sen tycks det vara så att man sminkar den här grisen på lite olika sätt bara. Och ja, sen försöker man framställa den som någonting annat då. Och det här börjar folk genomskåda då. Och ja, man har ju då under olika förespeglingar gjort gällande då att man har då liksom fullständig kredibilitet för allt man säger och gör i varje upptänkligt sammanhang. Och det visar sig ju sedermera nu med en rasande fart att det är ju själva verket precis tvärtom. Lustigt nog, alltså det är 180 grader, det är helt diametralt. Alltså, och det är ju en grej som kommer fram nu som är lite annorlunda, och tydligt blir det också. Optiken är vad den är nu, och det har ju så sagt, som vi har sagt många, många gånger. Det här är planerat sedan mycket länge. Det finns inte en möjlighet att man vänder på ett par hundra års planeringstid på bara en kafferast liksom. Det finns inte. Det här är inget problem man börjar identifiera dagen när man får en möjlighet att påverka situationen. Det måste vara planlagt hur länge sedan som helst i princip, för att det här ska ha ens en liten möjlighet att skapa sådana effekter som är värda att kallas för effekter. Så. Och ja, det är väl många som tycker att det här är rätt så speciellt just nu. Och ja, Joe Biden är ju då president enligt mediernas förmenande. Och
Det är rätt många svenska medier som menar det också då i det här. Och om han då har blivit sån där president då, eller vad vi ska kalla det. Vi kallar honom för administrativ företrädare för enkelhetens skull. Då, han är i alla fall då med rätt så god möjlighet nu kommit över den så att säga, positionen eller hamnat i den situationen genom någon form av oegentligt beteende i så att säga, det här, hanteringen av det här valet, och det är ju på väg upp i ljuset av verkligheten, och då kommer man ju fram till det här, är han president verkligen om han inte vann valet? Är han det då? Om man har fuskat i valet? Ja, man kan ju enkelt å ena sidan säga så här, det är ju definitivt inte, det är ju för fan självklart liksom. Ja, så. Men då kan man ju säga så här, ja, men det finns ju ändå liksom ja, lite olika omständigheter hit och dit som man möjligtvis skulle kunna tänka sig verkade gällande eller sådär. Och det må ju vara lite som det är med den saken, även om vi så säger av den klara uppfattningen att har man fuskat till sig i valet, ja, då är man ju inte president. Och om det sen uppdagas, då får man fan skylla sig själv dessutom. Men vad det blir av det här, det återstår ju sedermera att se då. Och Donald Trump har uttalat sig i frågan, och han är tillfrågad under intervju om den saken. Och där kan vi ju säga som så att han själv då uttrycker att det är en märklig situation som då det här landet, Amerikas förenta stater, aldrig har befunnit sig i, att man har då så att säga en president då som inte är president. Och då kan man ju för enkelhetens skull säga då så att man har delat presidentskap då så att säga, när en del av administrationen så att säga lyder under den här insvurne presidenten då, och den andra delen lyder under, ja, förmodligen en president som har avgått då eller så. Och ja, jag vet inte, det där är väl liksom en konstitutionell fråga som egentligen saknar betydelse, eftersom det, när det reder ut sig nu vad som egentligen har förelegat som omständigheter i sak gällande det amerikanska presidentvalet, så kommer vi ändå till den situationen, ja, vad ska vi göra nu eller vad ska de göra nu? Och återverkningarna på det här, det är ju som vi alltid har sagt då, i det här att de blir enorma då, globalt sett. Det här är ju då västerlandets, eller den västerländska främsta demokratin. Alltså det är bastionen för frihet då. Och så ska då ha föreställt det sedan 1776 med allting som har förevarit. Som alla har förstått nu, så har det ju varit nu lite mankemang på vägen då. Så det har inte gått helt friktionsfritt direkt då. Och med de här olika kulisserna som har spelats upp då efterhand som då den djupa staten har kommit in i den här hanteringen på ett sätt som folk i allmänhet inte har någon större förståelse för. Numera har en större förståelse för vad de haft tidigare i och för sig, men fortfarande kanske inte en tillräcklig förståelse, även om vi är väldigt nära den punkten just nu. Och det här är ju det som ligger bakom all utveckling vi har sett och kan se bakåt under väldigt, väldigt lång tid. Och återigen, det är jättebra om ni får människor att titta på de här föreläsningarna och hur det här egentligen ser ut strukturellt och vad som har hänt historiskt förloppsmässigt för utvecklingen. Och då är det ju inte minst intressant att titta på det här med den geopolitiska uppgörelsen ur det perspektivet att det här med Syd- och Latinamerika där, det är ju liksom Centralamerika, det är ju som det är där, och där får man liksom tänka på det här med att den som har styrt det här har förmodligen dragit den möjliga nytta som man har bedömt sig kunna dra, och den har ju inte blivit sådär jätteliten. De globalistiska företagskluster som finns etablerade på den kontinenten, de bär ju ändå samma hemadress i grund och botten, så, och det ska man kanske också tänka på, att det förmodligen finns en anledning till det. Och återigen, som jag sagt många gånger då, att det är ju för jävla konstigt alltså att amerikanerna bara gav bort det här. Mm. Kanske det. Eller också är det inte så konstigt helt enkelt. Jaha. Det är naturligtvis svårt det här med viruset då i de här sammanhangen. Och många tycker ju att det är liksom, ja, det är ett bra verktyg helt enkelt nu. Alltså pedagogiskt, men det visar ju också att så att säga, den amerikanska statsförvaltningen, den kan man ju köpa då. Alltså det är ju uppenbart. Ja. Men om det är ur det perspektivet ska man tänka så här, att
USAs första delstat, alltså det var Nya Sverige. Nu var det förvisso under Gustav III:s dagar och han var en stor anhängare av frihetskriget mot den brittiske monarken där. Och det är ju liksom som det är. Men ja, det har ju satt, det har varit lite ärr på vägen då, man säger, och sen var det annan förare på det hundspannet helt enkelt. Så det blev ju vad det blev då. Och ja, numera så kan alltså hela den amerikanska administrationen köpas i princip. Och då får man ju som svensk, ja, konstaterat, men här då efter mordet på Gustav III så får man nog se det som de här 200 åren med fred och de här grejerna. Om man ska lägga handen på hjärtat nu då, i den här tiden, så kan man väl säga så här att, och sen tar man då in begreppet Stockholms byråkrati eller i den här ekvationen, och då kan man väl nästan säga så här, då får man ju vara smått saktfärdig med hänsyn taget till dagens utvecklingsklimat och graden av korruption som genomsyrar samhället. Om man tror att det här är någonting annat än någonting som måste revideras och det grövsta. Eller reformeras, ska vi säga. Det här är ju en katastrof. Och det kan man också tänka sig så här, när det finns ändå jurister i Norge som gör gemensam sak då i fråga om de här corona-grejerna då då. Men jag menar, vad finns det i Sverige egentligen i den meningen? Ser vi då liksom några stjärnadvokater då liksom? Eller är det som Donald Trump sa, att det finns ingen advokat som säger nej till pengar och berömmelse? Ärade har de uppenbarligen inte, eftersom de är så tysta, så det är liksom inte mycket att be för. Något jävla rättspatos i någon egentlig mening, det finns ju givetvis inte. Det där är ju ett gäng, ja, det är moraliskt fallna typer helt enkelt. Och det kanske man ska hålla med sig också i de här sammanhangen nu, att vi måste ju hela tiden hålla fokus på vår egen situation och vår egen utveckling i det här landet, och inte tro liksom att när det här fixar sig i USA så, ja, då är allting över och ordnat för vår del. Det är det ju inte. Amerikanerna har ju faktiskt, ja, de har sitt att sköta. Ryssarna har sitt att sköta. Kineserna har sitt att sköta. Noga räknat har alla andra länder sitt att sköta. Och att vi då skulle slippa vårt att sköta när vi inte har tagit ansvar på, över det som vi borde ha skött. Ja, åtminstone sedan 200 år tillbaka. Drygt. Mm. Ja, då är det som det är. Helt enkelt. Men det finns också starka ljuspunkter nu, och det är skillnaden gentemot tidigare. Vi har alltså en rad olika omständigheter som verkligen, ja, det är inte som förra veckan helt enkelt. Och det här är som sagt förberett väldigt noga. Det kommer nu under de kommande veckorna, kommer det massor med information i de här sammanhangen. Naturligtvis, ja, det som går idag till exempel då, och det är ju bara att lägga ihop det. Det handlar ju hela tiden om korstabuleringen i det här. För att se vad som egentligen har skett. Vad har utvecklingen inneburit för någonting? Vad har hänt som en konsekvens av någonting annat? Och så vidare. Och så gäller det att hålla reda på det där. Och det duger alltså inte att göra som den svenska befolkningen har gjort under lång tid nu. Att nej, men jag orkar inte bry mig. Det är så jävla skönt att inte fatta något alltså. Ja, jag vill bara. Sen må det ju vara så att det visst är så här med Paretos olika grejer. Eller antaganden hit och dit. Men lika fullt är det som sagt. Det är inget liksom som, dels är det inte, ingenting som vi ska egentligen bara godkänna att folk ägnar sig åt. Då får de i någon mån slutändan skylla sig själva. Alltså. Är man inte villig att ta ett samhällsengagemang, då får man finna sig och leva utan ett samhälle. Och det duger alltså inte om man ska använda allmänna vägar eller allmänna postgångar eller så att säga allmän infrastruktur och sådär, och sen säga att man bara skiter i det på det viset. Det, alltså, det går inte faktiskt. Det duger inte. Därmed är inte sagt att man då till exempel i, ja, men som i fallet med Nazityskland kan man ju tänka sig då att, även om det var en regelkuliss, så kan man ju tänka sig att resonemangen ändå var så att, ja, det var ju vanskligt att hålla emot på det sättet, då fick man ju göra det lite lundom, men det är ju
Som sagt, nu efteråt så kommer det ju visa sig vem har sagt vad och vem har gjort vad med vilket syfte över tid alltså. Och framgent så är det ju som så att det, alltså, då vill det till att man visar ett engagemang. Så det duger inte bara att överlåta det på alla andra faktiskt. Och det är naturligtvis en brytpunkt här nu, för nu blir det klart för väldigt många. Och det är väl en del människor som inte har lust att gå till historien som, vad ska vi säga, de mest moraliskt tvivelaktiga människorna över tid här nu tidigare. Det tror jag är faktiskt någonting som folk kommer börja akta sig för i den allt högre utsträckning, även om för all del en del ser ut att vara riktigt målsökande gällande slutkaklet. Och det kan man ju säga vad man vill om, men som sagt, intäckningsgrader är vad det är i de sammanhangen faktiskt. Jaha, och toppdiplomater från 4 europeiska stater åker till Kina för att, ja, så att säga, prata samarbeten. Och då kan man ju säga då att ja, det ser ju lite konstigt ut helt enkelt. Och som vi har sagt tidigare, de här överstatliga instanserna då som EU och NATO, de är vad de är. Och det kommer inte någon kunna göra någonting åt heller. De, i den mån de kommer, ja, ens existera, sannolikt varken NATO eller EU då, så är det i någon form som är oigenkännlig i förhållande till idag. Och man kan väl säga så här, en förutsättning för den militära rustningsindustrin eller militärindustriella komplexet är ju trots allt konflikten i det här. Och om man inte har den mediala kraften att hålla på med den opinionsbildning som krävs för att befolkningen ska uppleva att det faktiskt ligger en konflikt, ja, då är det ju vad det är. Alltså, då kommer ju behovet av den här militära verksamheten som har hållit på i över 200 år. Den kommer liksom, eller det behovet kommer att minska radikalt. Helt säkert är det så. Jaha, och Kristersson, den store moraliske föregångsmannen. Han, inte så kanske, men ändå då. Han tycker att man ska öppna samhället för vaccinerade. Och det är ju inte möjligt egentligen då att Kristersson gör någonting annat än håller på med over the top retorik. Alltså, han skapar det omvända den omvända opinionsbildningseffekten i förhållande till vad folk kanske i allmänhet fortfarande förväntar sig. Det är väl så. Och ja, det finns ingen anledning att förvägra de som har fullt skydd mot viruset möjligheten att gå på teater, fotbollsmatcher, konserter och allt annat som är till glädje i människors liv, skriver han tillsammans med 3 moderata regionråd i Expressen då. Och ja, det kan vi väl tycka är lite speciellt. Vad ska vi säga? Det här effekterna av det här vaccinet, det verkar väl vara lite eljest, snällt sagt. Och ja, det är ju liksom samma tema, fast nu är det längre ut på den här plankan då, som man hade tvärs från segelfartygen, där de som hade varit lite olydiga fick hoppa i då. Ja, det är ju som det är med Kristersson och hans historia med adoptionsbyråer och sånt naturligtvis. För att föra mental smärta till skada då, det vill säga svenska folket då, så kommer då nya virus, ja, varianten som upptäcks i Vietnam. Alltså, det är en mix av de 2 mest smittsamma viruserna. Och ja, den som inte har fattat det här ännu då i det här sammanhanget får väl ta och, ja, som vi skrev då, ett raserimuterat dubbeljävelusiskt totalmördarvirus, och då måste man skynda sig in under sängen med snuttefilten i fosterställning och rabbla vår herres bön, alltså all makt åt Tengil, vår befriare. Ett gammalt känt mantra som svensk lärde sig redan före, så det var ju perfekt, det var ju förprogrammerat då kanske.
eller sådär kanske då. Ja, vi kan väl tänka oss att Försäkringskassan är ett lite originellt ställe att jobba på, för där har ju Dan Eliasson funnits. Så det kan man ju ta som en värdemätare på. Vad är det där för verksamhet som bedrivs? Är inte egentligen det där någon form av politiskt verktyg som man använder för att bilda opinion i en eller annan riktning? Det kan man ju säga sådär. Och den ekonomi som då Försäkringskassan har då, den är ju också en grej som spelar en roll i det här då naturligtvis. Och ja, när Anders Lindberg kommer in och skriver om Försäkringskassan, då vet man i alla fall att då är det ju flera sådana här opinionsbildningsintressen inblandade då. Och den, kanske då kan de vara samma också, men ja, antalet i alla fall, vad det är då. Och ja, den här dagen som var häromdagen då skrev vi så här. Ja, dagen är det första som möter blicken i Aftonbladet är att tidningen både är oberoende och socialdemokratiskt. Och detta över en artikel skriven av Anders Lindberg då med en viss avslutning som står så här. Att, lyder så här. Sannolikt vore det bästa att lägga ner hela myndigheten, rensa upp den avslagskultur som helt uppenbarligen finns och starta om med en ny ledning. Förslagsvis bör man då anställa chefer som förstår att dödssjuka eller döda inte kan arbeta. Och Anders har ju en del poänger i det här, naturligtvis. Det ska man väl inte helt ta ifrån honom. Men det är ju liksom lite, det är lite skit kvar ändå alltså, i det här. Och det måste det vara, för det måste ta så att säga, stegen i rätt ordning och i rätt steglängd, annars så blir det tokigt, helt enkelt. Och lite ja, anmärkningsvärt ska vi inte säga, men i alla fall det är värt att notera att en oberoende och socialdemokratisk och Svenska Dagbladet är oberoende moderat och båda kontrolleras av Schibsted. Här någonstans borde det räcka egentligen. Det borde räcka. Och det saknas alltså inte historiska exempel för att belysa att det här faktiskt inte är så jävla lyckat då. Om vi säger som så. Men det är ni naturligtvis med på. Och vi är som alltid glada. Jag är speciellt glad. Jag har ju påbrå från Norge en bit bak. Sådär, och ja, på mödernes sida också då. Det måste tydliggöras mer för att få intellektuellt fäste. Optiken måste tala eftersom det inte duger med förklaringar, börjar vi med att säga om det här. Och det är ju någonstans så här med den här coronahistorien då, att det är föga trovärdigt att politikerna liksom avtalar bort ansvarsfrihet för ett ja, monumentalt massmord alltså. Det är det. Nej, det går inte bara att tala bort på det viset alltså. Det kommer finnas internationella domstolar för den sakens skull. Alltså, så är det liksom. Det duger inte helt enkelt. Så det måste man nästan tänka sig. Men så kan man tänka sig en annan grej också. Och speciellt med Norge så är det ju faktiskt lite kul då i den meningen. För där har de ju då han, den här Storstalin, och han är ju lite speciell sådär, och det kan man ju säga först och sist att den som inte upptäcker det så säger vi första anblicken då, det var ju på den tiden han inte såg ut som, ja, han var så, för nu ser han ut som han är, så det gjorde han inte riktigt förr alltså, men nu ja, åren har tagit ut sin rätt i den meningen i alla fall. Han ser liksom, ja, han ser allt mindre snäll ut efterhand som tiden går då, så att säga. Det är mer uppenbart nu än vad det var då i alla fall. Men det här är lite ändå komiskt då med Storstalin. Det kommer mer komiskt om Storstalin för övrigt. Och det är ju de här hotellen, som de här vaxhotellen som man har i Norge. Alltså, eller karantänhotellen, det är ju liksom en rätt fiffig pryl alltså. Nu får ju de här som återvänder där och ska sitta internerade, de får ju betala själva då i det här. Och det kan man ju säga så, men det är ändå ett avtal någonstans som hotellet har med staten och så att säga ställa upp på det här. Och det kan man ju säga så, märker inte det lite konstigt? Det är inte säkert, verkligen helt säkert att inte staten har tänkt liksom, ja, det som driver det här hotellet, han, det är ju liksom rätt så olika då kan man ju säga så här, de som har en massa restriktioner på sitt hotell, de har ju en typ av situation, och de som andra som har avtal med staten om att de ska vara liksom ett sånt här
ja, karantänhotell, de har ju en lite annorlunda situation. Och det kan man ju tänka sig att någon skulle kommit på att det kan man ju faktiskt, så där kan man ju göra också. Och då kan man ju tjäna sin hacka på det här. Eller? Det skulle kunna vara så. Ja, men ja, det är ju som sagt, det är stacklat så in i helvete, och det här är naturligtvis medvetet gjort för att det ska komma en exponering. Och det här är ju lite sådär halvspeciellt då, och Storstalin har ett hotell som har en bro som går till, som heter Tulebron då, så här, det är lite komiskt sådär så faktiskt. Och ja, eller talande kanske. Och sen sitter då Storstalin ihop med då familjen Wallenberg och Wimal Kovacs, Stureplansgruppen, i ett bolag i Stockholm då. Alltså det här är inte, snackar vi inte milsvida steg, alltså direkt, inte en myrsteg ens knappt. Det är, man behöver inte ens vrida på huvudet för att se det längre. Och det är ju lite komiskt sådär. Jaha, det är Mongoliet har mycket stora vaccinframgångar och de har fått en fårdonation. Eller det förklaras med en fårdonation, och det kan man ju säga så här att det, när den här ja, typen av liknelse börjar komma in i bilden, då är det på något vis så att det ligger ju en anstrykning av hån och förlöjligande. Alltså det är rättare sagt så här. Det ligger ju en anmaning till att fan anstränger lite nu. Så här jävla svårt är det inte. Faktiskt. Och det måste man tänka på nu. Alltså det, samtidigt det här med att vara snäll och de här grejerna, det är å ena sidan. Fast å andra sidan är det ju så här att jo, men man måste samtidigt säga till människor, det är liksom inte okej att du skiter i det här. Det går ut över alla andra att du gör det. Det blir värdelöst om du inte bryr dig. Är det tillräckligt många som inte bryr sig, då blir det jättedåligt för alla. Det är liksom så. Alltså människor måste få till sig det här att de behöver engagera sig för alla andra. Om inte annat så för sin egen skull. För det är ingen av dem som inte vill ha ett samhälle egentligen. Alltså det är ju inte ens värt att ha all materiell egendom och sen vara ensam människa kvar på planeten. Alltså inte ens ur deras mest basala och mest eftersträvansvärda perspektiv. Inte ens ur det perspektivet så är det egentligen värt någonting det de håller på med. Om de bara tänker efter, aldrig så lite. Så är det. Ja, och som sagt, det är ju fantastiskt då när man då kan hålla på och relatera till får i de här sammanhangen. Och då, ja, får är nyckeln då, säger ett får i bildsättningen som ja, uttryck eller som så här ska beskriva den här artikeln. Och det är ju lite komiskt helt enkelt, tänker man så då från bildsättarens sida. Och tror regeringen verkligen att de själva på att de kan avtala bort ansvar för massmord och genom att kräva då erbjuda ansvarsfrihet för vaccintillverkare i det här? Nej, det är ju så. Och nu är ju situationen den också att om den djupa staten existerar som den aldrig har gjort tidigare förrän igår kväll då i Sverige, när den existerar enligt statsministern helt plötsligt. Och det börjar ju rätt ända i alla fall om man kan se för ett utvecklingshastighetsperspektiv. Och där kan vi väl säga så här att det verkar ju lite förment att tro att om man nu avtalar bort det här med då till exempel AstraZeneca då, så finns den djupa staten i samhället då, infiltrerat i massa samhällen sådär. Och där finns ju uppenbarligen någon form av telekominfrastruktur, för det är en förutsättning för den här avlyssningen där. Och när det gäller den här telekominfrastrukturen så finns det kända företag som tillhör samma företagsintressen som statsministern själv har verkat inom i den lilla omfattningen han har besökt det ja, verkliga arbetslivet på något sätt i alla fall. Mm. Och så det blir liksom inte sådär. Det blir inte med trovärdighetens prägel någon kommer hävda då att nej, men det är olika saker, det hänger inte ihop. Jo, det hänger ihop. Det sitter under, finns under samma tak, samma adress till och med. Det är samma koncerner hela tiden. Så det får man ju faktiskt tänka på i det här
Det borde statsministern känna till helt enkelt. Det är trovärdigt att han gör det. Ja. Och jaha, vad ska vi säga? De som inte har lyssnat på det här med våra olika litanior i fråga om utvecklingen över de förra 100 åren under tjänstkollektivets framväxt och det militärindustriella komplexet och det här. De, ja, vad ska vi säga? Man säger i Kina öppet nu alltså att det är lite speciellt där med Japan har vi dragit då det här med Hirohito-familjen och det här med atombomben och framväxt. Det kravet för atombomben, atomvapnet måste existera åtminstone i befolkningens mindset då för att så att säga myllan ska vara tillräcklig för att etablera kulisserna av det kalla kriget och så vidare. Och den sitter ihop med vad som händer i USA sen med ja, så att säga, grisbukten och med Kennedy-mord och såna här grejer och det sitter ihop med Dahlfamiljen, det sitter ihop med Investor och så vidare, allt det här. Men, och det här, och Japan spelar ju en stor roll här då, och det gör de ju ända bak till början då på 1900-talet och sen med rysk-japanska kriget och Hirohito och Takahashi som var finansminister och sådär. Och ja, ända fram till mordet på Inukai som Svarta Draken gjorde där, gjorde de pingstdagen 32 och så allt det här. Ja, som jag tagit så här många gånger nu, men det börjar ju sitta hos folk nu, så det är många människor i alla fall. Och nu säger kineserna så här då, trots sin allvarliga inhemska covid-19-situation är Japan fortfarande envis med att ansluta sig till likasinnade länder. Då kan vi säga axelmakter till exempel, ja du vet, sådana saker. Och då kan man titta på situationen i Italien, det här fuskföretag, eller företag som fuskar med amerikanska valet och så vidare. Du måste få titta, väga in hela tiden, parallella perspektiv hela tiden och kolla i sekvenserna, ja. Och de ansluter sig lika sina länder för gemensamma militära övningar då. Vilket är ett föråldrat tankesätt från det kalla kriget då, ja. Ja, och det kommer bara att bygga uppdelningar eller indelningar då. Konfrontation, säger Sang Yunche, en senior forskare vid PLA Naval Military Studies Research Institute till Global Times på onsdagen alltså. Som ett invaderande land besegrat under andra världskriget, varför håller Japan stötande övningar som denna, fråga Sang. Japan borde lära av historien och inte låta militarismen komma till liv igen, och det som avses i det fallet, det är ju alltså då som jag just sa här, att den svarta draken är alltså den militärfalangen, det är den som är kopplad till IG Farben då under den perioden, upptakten då 30-talet och där när man levde djävulen i Manchuriet och de här munkten och det här, det var massakrar hit och dit och sån här allt skit som har varit där med forskning eller med människoexperiment och sånt där, och det var Abes förfader där. Allt det här sitter ju liksom ihop historiskt då, och den här svarta draken var ju ett elände och den finns naturligtvis kvar fortfarande. Det var ju mest kineserna som blev utsatta för det här skiten då. Och som sagt, Japan borde lära av historien och inte låta militarismen komma till liv igen. Det är alltså någonting man verkligen vet om det här alltså. Och det är liksom inga nyheter, och ingen jävel ska tro att den svenska rollen i de här sammanhangen, när det då kommer till då rysk-japanska krigen och så vidare, och vem som skrev det här avtalet, visserligen med Kina då, men vem som ändå var diplomat då, eller diplomatisk sändebud, det första västerländska diplomatiska sändebudet i Japan här också vid den tiden. Och det var han som blev turk sen alltså. Ja. Mm. Som inte ens fick resa hem ordentligt, för man tyckte att han hade varit insyltad i massa grejer. Och vi kan inte föreställa oss vad det kan ha berott på. Ja, den kinesiska draken är i alla fall inte som de västerländska. Det här är lite anekdotiskt då. Det är inte anekdotiskt alls, men det är lite kultur att kunna. Med vilka de troligen inte alls besläktade, det är ett enfaldigt försök att vara rolig då, som ofta ses som eldsprutande vidunder, utan är vanligen förknippade med vatten och står för makt, vishet, fred och harmoni då, sådär. Ja, det är ju typiskt, det var inte Smaug alltså då, riktigt som i Hollywood då, men hur som helst, det finns en viss charm med sådana drakar också, för de är ju smarta och listiga och ja, tämligen självmedvetna om sin elakhet i alla fall. Jaha, ja, inför katastrofen blir människan bara ett medel i SvD då. Och ja, vad fan ska man säga? Det, i det fallet så
gäller det då klimatfrågan då, och vad ska man säga, det är ett jävla korthus allt ihopa när det gäller den här klimatfrågeindustrin rakt av. Och det ska man väl säga så här, att när det kommer artiklar som den här i Svenska Dagbladet, då är vi, måste man ju nästan förstå då att det här håller ju på att bli någonting helt annat än vad det var veckan innan, föregående veckan alltså. Det är jättekonstigt, och man kan ju tänka sig så här då, att om man ska då inrätta det här nya statsskicket då med ja, klimatfascism eller vad vi ska kalla det för, och det här ska vara helt styrande och sådär då. Allting får ge vika för det här med klimatarbetet, då kan man säga så här, och vem ska styra, vilka rättigheter ska individer och regioner ha gentemot de styra, och varför ska de ha dem då? Hur ska, små ska de utsläppen vara som inte går att undvika då, och hur ska de fördelas på medborgarna, vilken grund ska ordningen vila, humanistisk eller med människan som medelpunkt, eller posthumanistisk utifrån naturen och djurens rätt att slippa skadeverk och så vidare. Det är ju den här typen av frågor man måste ställa sig i de här sammanhangen på riktigt alltså. Och det är ju ingenting som man slipper undan liksom. Men det är ju inget, det här är ju samtidigt, det är ju ingen debatt som så här, miljö- och klimataktivister vill ha på det viset. Det är ungefär som vindkraften där. Om de så har slagit ihjäl varenda jävla havsörn, så kommer det vara liksom någonting ändå som är bra och förgiftat. Alltså det är med hur mycket hydraulolja som helst, spelar fortfarande ingen roll. Det är det där. Det är där shit liksom. Men, och varför kan det bli så då? Därför folk är så rädda för att få en stigmatiseringsstämpel. Och jag säger så här, det är inte ett skit farligt att få de här jävla stigmatiseringsstämplarna på sig. Jag har fått dem ordentligt. Det är liksom inget snack om det. Alla liksom, ja, det vet de vem det är och varför. Mm. Men det är väl inget farligt. Vad fan spelar det för roll? Det är ju ingen av dem som går fram och pratar med mig i alla fall. Så det spelar ingen roll. I deras värld så är ju omotsagd. De kan ju inte säga något. Så de kör ju bara på det där. Det är liksom inget annat. Och jaha. Så om växthusgaser blir alltings mått, och bestämmer de graden av ekonomisk och politisk frihet. Friheten kan vi då, eller frihandel kan vi ta farväl av direkt då, sådär då. Och levnadsstandarden i den välbeställda världen sjunker av nödvändighet, och den fattiga världen kan inte förbättra sin. Och det här blir ju genom lagar då, då, och eftersom det inte går att förmå flertalet till ja, mer askes då, eller asketiskt liv då. Och om de har hågkomster från ett brett liv och minsta möjlighet att vinna tillbaka det där. Det här är ju liksom, ja, det är jättekonstigt att den här diskussionen inte kommer eller har kommit. Men det har man, får man ju samtidigt ha förståelse för, att den inte har kommit, det beror ju på någonting då. För eftersom det är rätt så självklara frågor som ställs. Som man liksom nästan alla kan komma ihåg, som hur jävligt ska vi ha det då? Ja, men det är ju trots allt bättre. Då tar vi liv av allihopa då. Alla människor. Så. Då kan ju ingen skylla på människan i alla fall. Eller hur många människor ska det vara? Och vilken typ av liv ska de få föra? Och varför? Vilken typ av preferenskartor är att föredra, så avlivar vi alla andra? Är det modellen? Nej. Men om man ska dra ner det här till riktigt sakliga grunder och föra resonemang byggda på logik kring det här, då hamnar man där. Och det vill inte miljö- och klimatrörelsen veta av på det sättet. Och ja, som sagt, det är mycket att säga om det här med energin i den delen. Och man kan väl säga så här, att naturligtvis så har de här enskilda vinstmaximeringsintressena, de har aldrig någonsin kommit på idén. Alltså det har inte slagit, alltså nej, det kan inte ha gjort alltså. Att de främst ska tjäna pengar. Och att de pysslar med en opinionsbildning som faktiskt syftar till att de ska fortsätta tjäna pengar, tjäna mer pengar. Så en sån grej är naturligtvis den här frågan om kärnkraften. Hur farlig är den här då egentligen? Och hur vet vi det? Jo, för det säger forskningen, säger de. Är det den samma sorts forskning som har
forskat det här med covidiotin då, eller? Eller som beskrivs i form av de här publikationerna, forskningsfusket, eller? Hur är det här egentligen? Ja, det kanske man ska tänka på, för det blir ju någonstans också så här att ju mer pressad individen blir, desto lättare hamnar individen i affekt, blir känslostyrd. Och det är ju någonting som vi känner igen. Det gör vi. Vem skulle vilja ha det så? Ja, ja, ni hajar, det är ju som det är, i vanlig ordning och ingenting annat. Vi har i Sundsvall, är ju någonstans mitt i Sverige då, geografiskt sett, och där har då Sergej Lavrov uttryckt så här, det här, ja, Kubalföretaget då, det är ett stort aluminium tillverkningsföretag, alltså det här är lite udda. Så då hade han en presskonferens med Ann Linde då tidigare våras, och han uttryckte då särskilt att det här med Kubal är en fråga av stor vikt för Ryssland. Och i så fall kan man väl säga så att det politiska klimatet i Sundsvall med viss naturlig givenhet också blir en fråga av intresse för Ryssland. Det tror det var så, ja. Då. Och ja, man får väl tänka lite på det där, och aluminiumjätten, den delar bolaget då i det här, och ena delen ska vara en miljödel, häpnadsväckande nog så, men det kan ju möjligen finnas tankar kring det här. Och på något vis så verkar Sundsvallsregionen vara någonting som är väldigt centralt för flera stora länder på jordklotet när det kommer till de här frågorna, och det får man faktiskt lägga på minnet, för det är ju trots allt så att Sundsvall tillhör Norrland, och där har vi ett Indien, och Sundsvall bildades faktiskt av en ganska så känd figur i samband med det här, det är nämligen han själv som har varit med och grundat Sundsvall i det här sammanhanget, så det sitter ju liksom i väggarna där. Och ja, det är ju så att mycket vattenkraft och såna här grejer, det är mycket skogsindustri, det är en knutpunkt för då när det gäller hur man kan fördela ut saker så att säga logistiskt när det gäller transporter. Så visst, det där är någonting som ligger i intressesfären för det internationella samfundet, så är det också. Och ja, häpnadsväckande nog så är det rätt tätt med den här serverhalsverksamheten också i de här sammanhangen. Det är mycket sånt där helt enkelt. Och som sagt, det är uttryckt explicit från Sergej Lavrovs sida. I de här sammanhangen handlar det ju om opinionsbildning, och när det gäller då atomvapnet så är det ju det som har varit metoden i det här. Det är inte så att alla fått prova hur det känns att bli sjuk av radioaktivitet, och det vet vi bara att man blir och att man dör av det och så vidare. Det är så. Ungefär som med covid, vi vet att man blir sjuk och dör av covid, det vet vi också. Och det nu skulle det naturligtvis aldrig vara så att, det skulle aldrig, precis som vi sa tidigare, det skulle aldrig förekomma att de här gjorde något så förment eller redan har gjort så ganska många gånger tidigare till och med kanske sådär, för att skapa de opinionsbildningsmässiga effekter som skulle då skapa en ekonomisk nytta för ett givet intresse. Så skulle de ju aldrig göra. De skulle aldrig kunna våga planera på det viset. Alltså, tänk om någon upptäckte det och så vidare. Ja, men då i USA under då 50-talet, i när det här växer fram då, när man så att säga expanderar ut opinionsbildningen för det kalla kriget, då har man då en liten reklamfilm som vi delade häromdagen, han har en duck and cover för från 1952 med en sköldpadda då, som utgjorde ett exempel på hur skolbarnen och människor i allmänhet skulle bete sig då när man smällde en atombomb då. Så där man skulle slänga sig ner och ha händerna över huvudet och såna här grejer. Gärna in till en vägg och såna här grejer då. Mm. Och den är ju direkt löjeväckande om man tittar på den idag. Och ja, ja, om man, det ändå är 200 000 års radioaktivitet som man dör av då, som ja, det höll inte riktigt ihop, och nu blir det bara dumt.
Och vem som helst kan se att ja, det var ju tråkigt att vi inte kom på det här tidigare. Liksom, vi borde kanske inte ha släppt det så. Men som sagt, det var ju bekvämt att inte bry sig. Och så hade vi ju dessutom fått en ny bil och tv-apparater och sådana där grejer. Så det var ju naturligtvis, man fick ju ta det goda med det onda. Sådär. Och ja, en annan sån bransch är naturligtvis den här organiska maten som vi tycker är så mycket bättre, så mycket godare, och speciellt miljörörelsen tycker att den är allra godigodaste. Jaha, det mestaste goda helt enkelt. Och i Missouri då så, ja, en man är dömd för sin roll i det största organiska matbedrägeriet i amerikansk historia. Och det kan man ju tänka sig så här, möjligen är det ju så att det finns fler människor som ägnar sig åt bedrägerier i de här sammanhangen och ja, och så vidare. Möjligen är det så. I det här fallet just var det inget organiskt inblandat alls, det var vanlig genmanipulerad mat och, eller grödor och sådär som man hade gett till djuren då som föda då, och sen så hade man sålt det som organiskt kött och sen så grödorna sålde man också som organiska grödor. Ja, och så vidare och så vidare och så vidare. Man får inte vara så godtrogen i de här sammanhangen. Det är ingen bra grej helt enkelt. Och ja, man kan åtminstone hålla färgen i den delen. Ja, och då kommer vi på tal om Sundsvall in på Sundsvalls tidning som kanske inte i någon stor utsträckning har verkat känsloskapande under åren. Men nu kan man ju säga så här på tal om då Storstalin, så kan man säga så här. Igår så var en mycket speciell dag faktiskt. Då är det en journalist där som skriver så här då. Jag drar några utdrag när jag sätter ihop dem till ett då i alla fall, så det blir inte så långt. Shit, Stordalen, mumlar jag för mig själv när jag blickar mot byggnaden och som andas stalinistisk arkitektur. Det vore inte helt fel att i lokal folkmun kallar det Storstalin. Tacka vet jag, åtminstone ur strikt byggnadsperspektiv, forna tiders träpatroner som formade stenstaden. Frid må hjälpligt lysa över deras, låt vara, tveksamma minnen. Ja, problemet ligger i att estetiskt smaklösa entreprenörer givits tämligen fria händer av lokala tjänstemän och politiker som, ur ens amatörmässigt, arkitektmässigt synvinkel, inte kan skilja arslet från vänstra armbågen. Stort A. Stort A till vederbörande journalist. Det lämnar ingen oberörd. Det väcker tankar. Här får man in en hel del. Problemet ligger i att estetiskt smaklösa entreprenörer har givits tämligen fria händer av lokala. Det här tämligen fria händer, det kan man säga. Så det är en liten understatement ändå, va? Det är inte det han skriver rakt ut att det är mutat och klart, men det ligger i alla fall inte stängt ännu. Det är någonting som, men det skulle kunna vara så här. Ja, och så vidare. Det där är bra formulerat. Det där är att öppna upp. Bra, helt enkelt. Och man kan säga så här. I Axel Oxenstiernas stad så har det inte varit så mycket av den typen av opinionsbildande artiklar på rätt många år. Jag vågar nog påstå att det har nog aldrig synts. Helt enkelt. Det är lite på ändå. Får man nog säga. Sen är det här med stor Stalin då är ju sådär halvlustigt, men man kan också säga så här att det ligger ju ett sånt här storstalinistiskt hotell någonstans och så. Och ja, kan man ju säga så här, det blir ju inte bättre av att det finns en gångbro då i närheten av den här storstalinistiska byggnaden, en annan storstalinistisk byggnad. Så där alltså, så det är en gångbro där. Och den heter Tulebron, det gör liksom inte saker och ting alltså skitmycket bättre helt enkelt. Alltså det är så man säger så här, det är en snudd på att man undrar om inte har varit i säck innan det kom i påse trots allt ändå. Alltså återigen, någon har planerat länge. Och det var ju inte så att då Investor eller då
sedermera Investor i alla fall, eller Ericsson, fanns i Kina på 1890-talet och en massa andra ställen 1890-talet. Och sen de här kolonialväldesintressena då, till exempel Amerikas förenta stater blev då lite sådana kolonialväldesbetingat också ihop med Tyskland och de här grejerna, förutom då de engelska och holländska intressena sådär. Då, fan, de måste nog ha upptäckt liksom det med telefonerna, kanske ändå alltså. Man kan tro det i alla fall. Ja, som sagt, det här har hållit på en stund och det har planerats länge och nu ska det här rivas och då är så att säga deras verktyg för att hålla befolkningen på mattan. Det är naturligtvis försett med stackelanordningar och ja, det finns inte mycket att välja på, kort sagt. Brittiska spioner enligt Omni, kinesisk labbläcka är tänkbar. Det är väl inte sådär jättesvårt att förlika sig med att Omni är tvungna att göra som de gör. Och som sagt, det är en stingoperation, det är planerat länge det här. Och det hela det här covid-19-perspektivet är en del av det här. Det är ett fordon eller så att säga ett verktyg för att åstadkomma den här förändringen i optiken som skapar den opinionsbildning som krävs för den vidare utvecklingen och så vidare. Det är planerat. Det här är ingenting att diskutera om egentligen längre. När amerikanska krigsfartyg då misslyckas med att störa ut inkommande missiler, medeldistansmissiler då, så ja, då är det som det är helt enkelt. Och ryssarna kan titta på när de misslyckas. Då är det vad det är. Men lika förbannat så är det ju amerikanska militärindustriella komplexet tämligen dyrbart. Typ det dyraste som har funnits på planeten. Lätt. Och man undrar ju då, varför talar då USA ändå om vikten och vidden av sin överlägsna militära teknologiska utvecklingsnivå? Ja, förr eller senare måste ju folk faktiskt förstå att det här är ju någonting helt annat än vad de har fått uppfattning om av en eller annan anledning. Precis som den här historien med kärnvapnets roll. Och som Donald Trump en gång sa, vi måste rusta upp intills dess att människor förstår innebörden av atomvapnet och vad det egentligen är för någonting. Man måste liksom tänka, vad säger han för någonting egentligen? Vad är det för någonting han säger? Vad betyder det? Egentligen, vilka saker kan det betyda? Man måste ju försöka tolka in en riktig betydelse av det där. Vad kan han mena? Faktiskt. Det är viktigt det där. Jaha. Vi har Danmark. De vill flytta asylprocesserna till Afrika. När de inte, mellan de varven då, när de inte hjälper till med att för USAs räkning hjälpa till med spionage mot Sverige då, som vi kommer fram till strax. Men det var väl en märklig tanke då att man vill flytta asylprocessen till Afrika. Det är ju konstigt att ingen har tänkt på det tidigare. Så länge Muammar Gaddafi fanns så var det ju så att Libyen utgjorde ett lås mot då Europa. Och det var väl lite den europeiska landsräkningen då, eller europeiska kontinenten. Det är ju lite speciellt så där. Och man kan väl säga så här att det var ju en sån sak som faktiskt, om man ska ha den här migrationen, så hade det ju inte heller fungerat med att ha Gaddafi på plats i den meningen. Noga räknat så blir ju hela den nordafrikanska landsträckningen en sån position som man måste så att säga se till att den är inte under allt för ordnade former då. Märkligt nog. Det är ju liksom som man nästan ser någonting, men den här arabiska liksom som en våg så där. Eller nej, inget så, nej. Ja, okej. Vi vet då. Det förstår vi. Vi trodde möjligt, nej, okej. Vi ger oss. Ja, i USA så har vi den här fina firman Fusion GPS och de förlorar då det här, så att säga, möjligheten att hålla sin datakommunikation hemlig. Och det kan ju bli lite tjurigt då när det kommer fram vem som har gjort vad. Och Fusion GPS har då naturligtvis en hel del att göra med Hillary Clinton då.
Och ja, som sagt, med Durham i farten i den delen så är det väl kanske inte sådär jättekonstigt att de förlorar. Det kommer komma fram en hel massa olika saker som inte är så jättebra, allra minst för svenska politiker i de här olika sammanhangen. Och ja, vad ska vi säga? Det är kul värre kanske, eller något. Vi får ju så att säga tänka framåt också. USA tar UFO:n på allvar och släpper nya bevis. I den delen så börjar ju faktiskt folk förstå att det här är ju kanske inte så mycket just rymdgubbar det handlar om. Och vi gör gärna kopplingen och förklarar då att den här operation Paperclip, det var ju vad det var. Och man snodde massa, eller snodde, de hade man ju redan med sig genom den amerikanska IG Farben-kopplingen naturligtvis. Och då det benägna biståndet från ett visst, ja, svensk finansfamilj i vanlig ordning i de här sammanhanget då. Och där är det ju faktiskt lite komiskt i alla fall att, vad ska man säga, den här verksamheten som, det är naturligtvis en hel skock med sådana här som Werner von Braun som jobbade ihop med Lise Meitner, hon satt uppe i... Hon satt ju i, man sa ju då att hon satt i alla fall i Ljusdal, tror jag det var. Ja, fast ja, vi kan väl säga så här. Hon satt nog åtminstone lite mer i Ljungaverk då. Där man gjorde tungvatten, det kan vi väl säga så här. Det gjorde inte så mycket tungvatten i Ljusdal då. Så där man kanske hade banderspelare. Ja, whatever. Hur som helst, hon jobbade ihop med Werner von Braun där då i de här sammanhangen. Och Oppenheimer. Och... det finns en hel skock med sådana där. Reinhard Gehlen till exempel var en sån som man tog i Paperclip. Och Reinhard Gehlen, han hängde ju sedermera med T.D. Palm. Och han var ju nazistisk underrättelsetjänstchef. Han flyttade över till USA då. Och sen, ja, en liten handvändning där, så var han tillbaka i Västtyskland. Och var en expert på sovjetisk underrättelsetjänst också. Så han fick bli då västvärldens företrädare i den delen och så vidare. Och han hängde som sagt ihop med T.D. Palm och det här gänget då på... ja, inom svenska underrättelsetjänsten. Så det är ju, ja, det är bara att googla namnen eller så söka på namnen i, på bloggen så ser ni det här. Och det finns en annan som är lite speciell i de här sammanhangen faktiskt. Och eller, det finns två stycken. Adolf Thiel till exempel har ett intressant efternamn. Det finns en Erik Traub, han utvecklar biologiska vapen. Och det där är någonting som är lite speciellt. Faktiskt. Biologiska vapen. Gensaxar. Wuhan Lab. Labbet i Umeå. Finansierad av. Mm. Och i de här sammanhangen när det gäller då det här paperclip-sammanhanget då, eller paperclip-verksamheten, så är det också så här att i Tyskland då under andra världskriget så fanns det en verksamhet som heter Annenerbe, och Annenerbe förestods då av en herr Himmler. Herr Himmler, han var ju lite sådär som han var, och inte sådär kanske svårmutat, kanske åtminstone inte för telekombolag i någon stor utsträckning, och han förhandlade ju då med den här Hewitt om att sätta eller avsätta då Hitler då, och Hitler upptäckte ju det här då, eftersom Abwehr hade avlyssning på det här dessutom, men han vågade inte göra någonting då, Adolf Hitler, åt det här. Men, och vem som spelar vilken roll i det här, det är bara att ja, söka på Hewitt då i på bloggen till exempel, så hittar ni den här lilla historien om, och det här är CIA-handlingar som ligger i grund för det här, så det är inte så mycket att tjabba om på det viset, även om de är ganska lögnaktiga nu för tiden, och det var de säkert kanske då också. Men i alla fall, när det gäller det här Annenerbe-projektet så var ju det en sån historia som gick ut på att samla in då, alltså gamla kunskaper då, sumeriska böcker och allt vad det är. Det här gjorde ju filmatiseringar om det här, hur den här då, det finns ju sån här upptäcktsresande då, som åker runt där i Indiana Jones-filmerna då, han är alltid samma då den där. Och han är påfallande lik en annan gubbe då, som fanns i verkligheten då, som faktiskt hette Sven Hedin. Och Sven Hedin är ju liksom ingen, han var ju dessutom, fick ett eget Sven Hedin-institutet inom ramen för det här Annenerbe-projektet, som var ett påtagligt dyrt projekt för tyskarna under andra världskriget och tidigare. Och han var ju då
stor idol för Adolf Hitler det här. Och det finns en massa intressant i det här. Och han var inte sådär i oäven i politiska sammanhang hemma då, även om han mest var upptäcktsresande. Men om man tittar då i samtida press och sådana här grejer från den tiden, så då kan man ju konstatera att det här, det hade man redan då en känsla av att det här är någonting mycket, mycket märkligt. Och det här innehåller mer än vad man egentligen får se då. Till exempel då när det här skulle hållas ett borgårdstal en gång, så och kungen skulle hålla det, då skrevs det alltså av den här Sven Hedin. Alltså, så han var ju så att säga lite med i, ja, de inre kretsarna i de här sammanhangen, skulle man väl kunna säga lite återhållsamt och sådär. Men det är saker som ni kan kolla upp själva på nätet. Det är ju inte sådär, det är inte så svårt alltså. Så, och ja, det är många saker som går ihop nu och kommer i kapp helt enkelt. Och det är enligt såna här virologer då, så är det genetiska fingeravtryck då som bevisar att covid-19 är människoskapad, och det finns ingen naturlig anfader eller förfader till den här mutationen, eller vad man nu ska kalla den för. Det är liksom, det är gensaxarna där, och frågan är väl vad den här Erik Traub, och det där är lite av det där, vi vet ju aldrig riktigt hur mycket de visste då. Vi vet ju vad vi vet nu, men vi vet inte hur mycket de visste då. Och det är ju återigen det här som jag har sagt, liksom, att när det här, när de upptäcker någonting eller får reda på någonting eller har gjort, då är det ju, då är det ju tyst liksom. Och sen drar man all nytta man kan av det under det tillståndet. Sen blir det hemligt och militärt. Och sen drar man det så länge man går där. Eller så länge det går där. Och sen blir det allmänt. När det egentligen inte finns så mycket kvar att tjäna på det. Det är därför det fanns då biltelefoner då, ja, 1963 där i Australien och så vidare, som vi visade häromdagen. Det är ju liksom hela tiden, det går igen, det går igen, det går igen. Och i lite mer i banala sammanhang, fast ändå minst lika viktigt, så är ju då att Fulton County, Georgia då, så ja, där man hade de här valsedlarna, så blev det då inbrott, och det stod vidöppet då sen, så där, det var lite tråkigt helt enkelt. Och när det är så där taffligt gjort, då får man nästan känsla av att det gör man med flit. Och då är det en setup helt enkelt. Jaha. Jaha, och vi kan väl säga så här, att då kommer vi till det som är lite, ja, udda. Avslöjar SVT. USA har spionerat på svenska politiker med hjälp av Danmark. Okej. Okay. Ja, men kan ju börja säga så här då. Det har de gjort då, ja. Och det är också så att svensk underrättelsetjänst inte får spionera på sina egna medborgare. Det fattar alla också, så det är inte så svårt. Då. Så, vad gör man? Man spionerar på andra länders medborgare. Det har man till och med också varit tvungen att visa. Och det är då med fiskögats äventyr med Gulnara Karimova till exempel. Då. Det vet man ju redan att det är så. Ja, eller när Eriksson och Vitryssland och sådär. Ja, och det här är ju standardmetoden då. Man spionerar på sin egen befolkning genom andra länder då. Och då kan man ju säga så här då, att USA har spionerat på svenska politiker. Ja, det kan man ju säga så här, att det innebär ju att de andra länderna har inte fått veta vad NSA har fått reda på, utan det är förbehållet någon part här. Och då kan man ju sen säga så här, att det innebär ju i sin tur att här har, och NSA talar ju inte om hur mycket det här rör sig om, eller har inte gjort tidigare i alla fall. Och det innebär ju att det per definitionsmässig funktion finns ett inte obetydligt instrument för de intressena här i det här landet som styr den här verksamheten, och då får USA att begå något sånt här. Bara det liksom. Precis som det var något jävla egenintresse för USA då, eller? Som redan har Ericsson. Aha. Som är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Mm-hmm. Nej, men kom igen nu här. Ja. Jaha. Någon får alltså USA att göra de här, som man skulle kunna säga, moraliskt lite tveksamma sakerna. Och det gör de utan att gnälla. Mm, ja, men så då. Ja, intills dess att det blir så illa att, ja, amerikanska justitiedepartementet tar kontroll över den här
så att säga, strukturen. Det kan man ju säga också är lite speciellt då. Men hur som helst, här hemma kan man ju säga att det finns ett hyfsat incitament för alltså de här intressena som håller på så. Att så att säga ta politiska representanter eller en politisk folkvald så att ha hållhaka på dem alltså. Man kan säga så här att det blir så att säga, en mer intensiv hållhaksmiljö om förloppen och intressena ser ut så här. Det måste det bli så. Och i ljuset av att vi faktiskt just nu har då, ja, vad ska vi säga, lite turbulens i det partipolitiska klimatet, så kan man väl misstänka att det här har ju, ja, till exempel kan det bära in på FRA-lagen och så vidare. Men vi kommer tillbaka till det. Vem som styrt spektaklet, det måste faktiskt, ja, USA har spionerat på svenska politiker med hjälp av Danmark. Det är fantastiskt alltså. Ja, det här med transmissionskontrollen alltså, det är ju vad det är helt enkelt. Och det här med kablarna är ju vad det är. Mm. Helt enkelt. Ja, man får väl hoppas att folk tänker till lite grann. Tusentals fotbollssupportrar här hemma tänkte inte till i alla fall och bröt grovt mot covid-19-manuskriptet, höll jag på att säga. Men det, ja, men det är väl inte det som är själva poängen i det här. Poängen är väl det att resten av befolkningen måste ju faktiskt konstatera, då kan det gå tusentals fotbollssupportrar. Ja, och så kommer då polisen med så att säga, en förklaring till varför det faktiskt är så att de kan det. Och ja, det krävs någon form av opinionsyttring, alltså man måste uttrycka en åsikt alltså för att det ska klassas som en allmän sammankomst alltså. Och vad utgör då liksom ett ur ett smittskyddsperspektiv presumtivt hot alltså. Ja, och man skulle ju kunna tänka sig att det här är ju faktiskt sånt som man inte ska behöva förklara för vuxna människor, inte för några människor alls faktiskt. Men så är alltså inte fallet, utan nu får vi ta det på den pedagogiska nivå det måste tas, helt enkelt. Att heja på ett lag och uttrycka sin kärlek till laget ihop, det är inte att klassa som en allmän sammankomst, säger Anna Westberg, presstalesman på polisen. Ja, det är väl ungefär vad det hela är. Det är kvintessansen alltså. Och ja, vad ska man säga? Jag vet inte exakt hur mycket mer det måste skrivas. För det måste ju ändå vara så att det sista steget måste individen ta själv. Eller det första steget måste individen ta själv för att utveckla sin egen förståelse. Jag vet inte hur litet det ska behöva vara. Snart alltså. Det här är väldigt, väldigt så man kan tycka att det kanske, ja nej. Okej. Men vi kör vidare då på att det har pågått en massa rätt så makabra experiment då i USA. Och ja, det är Fauci och Planned Parenthood som så att säga sitter ihop i det här. Och det kan man ju tycka är lite verkligt kanske. Och ja, vad ska vi säga? Det här Planned Parenthood, alltså det är vad det är med Margaret Sanger i botten. Och det finns familjen Myrdal som har fått ett annat eftermäle än vad de kanske rättmätigen borde ha haft. Och ja, vad ska jag säga? Det är när det gäller då ja, Planned Parenthood och det här, så finns den kopplingen till RFSL är ju liksom inte, den är inte sådär, ja, den är inte super avancerad eller vad man ska säga. Och ja, man kan gå in på RFSUs hemsida rfsu.se då sådär, och man kan ju faktiskt se att då, ja, det här Planned Parenthood International är skapat av RFSU. Och sen kanske man ska, ja, fundera på varför vi egentligen är med i det fortfarande, RFSL är inblandat i de här sakerna. Är det verkligen så att de här avarterna sitter de ihop alltså med Pride-parader och såna här grejer? Men borde inte liksom de här människorna i Pride-paraderna ta avstånd från den här typen av jävla mänskliga avartsbeteenden? Borde de inte det? Alltså har de ingen ansvar själva i den delen, tycker de?
Eller de har ingen sån. Det är bara sitt eget homofiliserande som de har något ansvar för. De har ingen ansvar för samhället i övrigt. Och det kan jag ju säga så här, det rutar ju rätt mycket åt det hållet. Att det, och det här finns alltså 189 länder, alltså ungefär som någonting annat alltså. Ungefär som någonting annat. Men det kan vara en tillfällighet. En sån utbredning. Och vad finns det? 215 totalt? Eller vad är det det rör sig om? Ja, ni förstår själva liksom. Det här börjar ju bli jättetokigt nu. Jaha. Och vi kan väl säga så här. När det gäller USA vidare så har det ju tagits några steg här nu. I och med de här olika åtgärderna i de här olika countyna, de här olika delstaterna, och det här växer ju på bred front organiskt underifrån och liksom inte backa då alltså. Det är en betongplatta som har växt upp och det finns inget på sidorna liksom. Det är bara vad det är och det är den höjd som gäller liksom. Och Sidney Powell säger så här att vi definitivt är okända territorier. Det finns fall där val har upphävts men det har aldrig funnits något på någon på presidentnivå i en sån här situation, alltså där alla kommer hoppa på för att påpeka en massa saker och så vidare. Det betyder dock inte att det inte kan göras. Det finns alltid ett första fall och så vitt jag vet är det här det första fallet av grovt bedrägeri för att få till en kupp mot Amerikas förenta stater. Så det måste hanteras. Det kan vara så att han helt enkelt kan återställas eller återinstalleras till en ny när en ny invigningsdag påkallas och så här. Och att Biden uppmanas att flytta ut från Vita huset och president Trump bör flyttas in igen. Och som sagt, det är ju lite svårt att säga exakt vad det här innebär konstitutionellt, men att Biden är president är inte så, tycker vi i vart fall, för han är tillkommen på orättmätig grund och han är ju faktiskt utsedd av medierna, så det finns ju en rad olika omständigheter där, men nej. Ja, han blir ju i alla fall inte så här insvuren i någon riktig mening, det kommer han ju aldrig bli. Så. Och ja, som sagt, det är vad det är, helt enkelt. Och det har varit meningen att det ska bli så. Man var tvungen att göra så här för att exponera hela den korruption som föreligger i det. Annars hade det inte kunnat exponeras. Det går ju inte. Det finns ju inte på en karta. Donald Trump kan inte vinna valet och sen börja gnälla på valfusk. Det går inte. Det är helt omöjligt. Det blir aldrig av med djupa staten då. Och jaha, en stor milstolpe i Arizona då, så säger man att man har räknat 1 miljon röster av de här 2,1, och det är ju fint. Och ja, vad ska vi säga? Vi tycker att det här BB39 är roligt. Man ska läsa på lite om den här båten, och den har så att säga, den utgör ett märkligt märke alltså rent. Vad har den varit med om för någonting det här egentligen? I vilka tider, vilka förlopp har den varit inblandad i? Den har ju varit en ren opinionsbildningsbåt alltså. Det är ju liksom mycket speciell historia där. Och det är den enda som ligger kvar i Pearl Harbor, som ändå var en falsk flagga. Så det räcker och blir över. Och hon läcker olja fortfarande också. Mellan 2,1 och 2,18 liter om dagen tror jag det var. Ja. Det är som det är. Och vilka människor har varit inblandade i de här, så att säga, höja statusen på hennes kvarlevor då? Ja, det är Eisenhower och Kennedy. Eisenhower militär. Varna för militärindustriella komplexet. Kennedy upptäckte det kalla kriget. Och vad bröderna Dahl hade hållit på med. Så var det. Det finns lite att ta i det här. Lite kuriosa sådär kanske. Jaha, och det här med att Fed tappar argumentet nu att de inte direktfinansierar statsskulden. Det har liksom fallit, men det är ju inte liksom frågan i det här. Därför att det är ju någonstans så här att principvärdet på pengar är skuld. Det är så bara, det är det som är själva faktiskt. Ja, och då blir ju frågan istället så här att hur fan kommer det sig att det förnekas? Varför är inte det grejen? Alltså problemet är ju att pengar är räntebelastad skuld och det är konsekvenser som detta för med sig. Hur kommer det sig att man inte pratar om det? Varför pratar man inte om att det är räntan som är problemet? Att existensen
på det allmänna betalningsmedlet, eller för det allmänna betalningsmedlet, i sig för med sig en evigt växande kostnad. Varför är inte det ett problem? Man måste väl ändå förstå att en sån växande kostnad, ett oändlig tillväxt på en ändlig planet, det innebär ett problem förr eller senare. Det kan inte vara skitsvårt att fatta. Det tror jag de flesta håller med om, utom de som tycker att de tjänar för mycket på det och inte vill veta det då. Jaha, i Centerpartiets högkvarter, där har man så att säga tappat manuset en smula här nu. Nu har man ju då tagit vad som är känt som en pedofilsymbol och förstora om den lite grann. Då. De här fyra hjärtarna som är mot en centrumpunkt. Det är ju lite sådär konstigt ur strategiskt opinionsbildningsperspektiv. Det får man ju säga. Men det ligger ju väl i linje med Annie Lööf och Fredrik Federley och deras förehavanden under då införandet av FRA-lagen. Så det ligger ju fullt tidsenligt i det här. Och parallellt med det här då, när de har tappat manuset totalt då på strategisidan, när det gäller då vad som är en bra logga och inte en logga då, då kommer då statsministern Peter Hultqvist om spionageavslöjandet då. Och ja, han är ju då lite sådär, ja, vad ska vi säga, vi får ju ta det här några gånger då, för det är liksom, det är uppenbart så nu att när han börjar prata om det här så ja, då blir det för mycket helt enkelt. Det alltså folk skenar med första känslan och hamnar med en slutsats, och det finns ju ett, ja, det gäller ju inte dra slutsatserna för tidigt hela tiden, det är ju så. Let's not jump to conclusions. Alltså hoppa inte till slutsatserna. Gör inte det. Led argument till logik, rationella tankar till slutsatserna. Inte hoppa till slutsatserna. Det blir tokigt då alltså. Jaha, det är ju lite sådär, ja, speciellt. Han slingrar sig ju inte sådär jättemycket. Han är ju ganska noga på med hur man formulerar sig. Och vi skrev väl så här i den delen att tänk nu för helvete inte att han är dum i huvudet. Det är han inte. Man kan säga så här, han lurar väldigt många väldigt lätt. Väldigt många. Och då menar jag inte de som absolut inte fattar det här. Alltså, utan han lurar andra också, alltså så. Det är den nivån på den typen av bedragare. Och han vet vad han gör. Så är det ju. Och i Colombia då, i Latinamerika, så börjar det skorpa till sig. Och det är den djupa staten som är i farten i det här. Och det gäller då att destabilisera allt vad det går. Man håller på att tappa kraften helt, och då blir människor desperata, och desperata människor gör dumma saker, och det där är ju liksom ingenting som gynnar någonting åt något håll. Det här är ja, pressad Sabonis svänger i tidigare påstående om säkerhetspolisens trovärdighet. Vi kan väl säga så här, att lägga ner Säpo som springer i djupa statens ärende, det verkar inte vara jättemycket att tänka på i de sammanhang, det är nog en bättre utgångspunkt ändå trots allt. Speciellt i ljuset av vad som nu framkommer då av statsministern parallellt med det här lilla bytet av logotyp för då Centerpartiet. Samtidigt som det här sker då, så har vi anledningen till covid-19 då, är ju då att dölja det här haveriet av det valutafinansiella systemet. Och det kan man ju säga så här, då är det här med digital centralbanksvaluta. Valuta, det kan revolutionera hur vi ser på våra pengar, och det här initialt då som kommer nu, det är ju någon form av första steg i det här, för folk, det kokar ju ner till att jo, men jag har ju mina pengar, men liksom, dina pengar är också skulder, bara lite genom någon annans skulder, det är ju det. Tar de bort den skulden för dem, så finns inte dina pengar. Alltså, någons pengar är alltid beroende av någon annans skuld.
någon annans eller egen skuld. Alltså, det är bara så. Det går inte. Och vi kan inte ha skulderna kvar eftersom räntekostnaderna på de här skulderna är för stor. Det går inte. Och, men det kan man inte ta på en gång, för då känner sig ju svensken grundlurad. Och den, svensken vill ju inte erkänna att det är den egna girigheten som har lett oss till den situation som vi nu befinner oss i idag. Det är ju bara så liksom. Det är inte mycket att göra, så där får man ta i delar alltså. Och man har väl då så att säga varit lite ja, pedagogiskt ja, så att säga, återhållsam så. Men ändå, man står på så mycket som man bedömer man kan ta det här. Det är den största förändringen när det gäller pengar sedan sedlarna uppfanns. Alltså ja, kreditivsedlar då. Alltså, eller ja, när ja, palmstruck där då vid riksbanksstarten där då och förfalskade eller mer än vad det var insatta metallmynt då, så det gjorde han några extra sedlar för han fattade att alla skulle inte ta ut dem här på en gång, men så där skets det ser ut alltså. Ja, ja. Men, ja, som sagt, det är lagom stora steg som gäller här i Sverige och ja, vad ska man säga, grundproblemet är vad det är. Och ja, det, vi kan säga så här också, det man ska ta med sig i det här, det största värde som ett samhälle kan prestera är det gemensamma största ansvaret. Det är vad det är. Och man kan säga så här, det är inte så där särskilt jättekompatibelt med att maximera den egna nyttan. Så då. Och så får man fundera lite på det. Nu kan vi kan inte hålla på och ge för mycket, så att säga. Det är tillräckligt med såna här givna svar nu i det här. Ja, riksdagsledamoten om spionskandalen är vänstermänniska där då. Ja. Vi behöver veta vilka som blev övervakade, tycker han. Det är det värsta problemet, som har dåligt samvete själv. Naturligtvis. Det är väl den anledningen, antar jag. Och han ser inga problem med den djupa staten eller alltså whatsoever alltså. Ja, det är stacklat så att det till och med luktar illa alltså. Det är faktiskt så. Jaha, och Hultqvist måste agera strikt då för att då följa det nyttan för landet då. Och ja, Sverige måste visa en tydlig signal mot omvärlden. Som sagt, Hultqvist, det är som det är nu och det är kanske inget bra att ha gjort som han har gjort. Det är helt säkert att det inte är något bra faktiskt. Och för att göra det här ännu värre så kommer då Säpo in i bilden då och tycker till och underrättelsehoten mot lärosäten ökar då. Jaha. Ja, men vad fint då. Digitaliseringen, och man kan säga så här, om inte det här är ett klockrent erkännande utifrån vad som till exempel står att läsa i den här publikationen Swedish Kings of Cyberwar och så vidare, vet jag inte, men det här är ett erkännande helt enkelt då från Säpos sida. Digitaliseringen har skapat enorma fördelar för forskning att utvecklas och för forskare att kommunicera över världen. Men det innebär också en ingång för underrättelsetjänster att komma in och stjäla forskning. Ja, det kan man ju säga så här, men så skulle ju aldrig den svenska underrättelsetjänsten göra. Naturligtvis inte. De ändå kan ju bara beordra USA att spionera på svenska medborgare och svenska politiker, men de skulle aldrig göra sådär. De här vinstmaximeringsintressena som sitter och som dessutom är världsledande teknologiskt på då kraftnät och kraftförsörjning och telekominfrastruktur och för all del även när det gäller medicin. De skulle aldrig komma på den idén och göra det helt enkelt. Nej, men då så, då vet ju vi det eftersom de inte säger att de gör det. Så det är den enda anledningen till att vi ska tro det då. Kina tillåter 3 barn per familj efter folkräkning och som sagt reproduktionstakten, den avtar med växande filosofisk materialism. Det är ett gammalt känt faktum och minsann. Så är det. Mm. Kanske man ska fundera lite på alla de här människorna som tycker att det är så bra med det ena och det andra. Ja,
Och vad ska man säga? Internationella medier kör upp det här naturligtvis. De här med danska kablarna då och transmissionsteknologin, den ligger där den ligger. Och man kan ju säga att NATOs operativa räckvidd och förmåga, den är ju vad den är då, eller hur ska vi se på det där? Och ja, det är trots allt bara så här att den kärnan i den djupa staten har kommenderat då den verkställande handen i saken för att inte riskera att hamna i fokus själv. Och så fungerar hela systemet med Five Eyes och underrättelsetjänstkollektivet i stort. Så är det. Jaha, det är faktiskt jättespeciellt. Det har ju inte precis varit så i förrgår eller för ett par dagar sedan. Och ja, USAs närmaste samarbetspartner i de här sammanhangen i Sverige enligt Julian Assange. Och dessutom Ericsson står under det amerikanska justitiedepartementets kontroll sedan november 19, inte 18 som jag har skrivit min sida. Swedish Kings of Cyberwar säger vad den säger utan att man ska behöva googla begreppet, och det är pinsamt att man ska behöva ha den här nivån på folkbildningen, men det är uppenbart att det behöver man alltså. Ja, och det är i flera medier naturligtvis, och det står att Danmark hjälpte NSA att spionera på Merkel och andra europeiska ledare, och Snowden säger att Joe Biden var jättemycket inblandad i det här, eller grovt inblandad i det här, och han är naturligtvis en Delawarean candidate och så vidare med Swedish House Mafia, höll jag på att säga, men ja, i Delaware där. Och ja, ja, jag vet inte, det är ju bara, det är bara vad det är nu det här, och jag vet inte hur mycket tydligare det måste bli så där. Det kanske inte måste bli så mycket tydligare, men fler måste läsa det på något vis ändå. För vi kan inte ha sådär. Men hur som helst, när en krönikör på Dagens Nyheter som heter Eva Stenberg går ut och ja, reciterar då statsministern och skriver så här. Det här är frågor om hur den djupa staten ska fungera, säger försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, i SVT Agenda om inriktningen av FRAs signalspaning. Och ja, hon lägger till då ett ovanligt ordval från en försvarsminister, och ja, det får vi väl hålla med om ändå. Det är väl rätt så originellt faktiskt. Det är som det är nu, och ja, det för de som inte tror på det ena eller andra längre, så får väl de fortsätta fundera på hur det kan vara eller inte vara i de här sammanhangen. Vi ja, konstaterar till exempel att det här Copa America, en fotbollsturnering då, den ja, det är väl lite sådär halvspeciellt när man ställer in den 13 dagar innan. Och vi kan väl säga så här, om det var stökigt i Colombia så kan det ju bero på att den djupa staten har vissa problem. Och man skulle väl kunna säga så här, att då kanske man inte ska hålla på med fotbollsturneringar om det är så sån miljö, åtminstone inte om den gemensamma nämnaren för djupa staten finns på båda platserna eller i båda länderna. Så kan vi väl sammanfatta det där. Argentina är rena ja, karikatyren av hur den här företagsgruppen eller konglomeratet eller vad vi ska kalla det nästa för, och dess förgreningar har då så att säga tagit befälet över ett land. Det är nog helt makalöst bedrövligt. Och ja, ingen varken kredit eller kritik till Argentina i den saken. Det är svårt för oss att sätta oss in i exakt alla turer som har varit där nere. Vi kan bara konstatera att ja, det har varit rätt mycket dåligt, och det kan i princip bara bli bättre. Och som sagt, det är Cristina Kirchner är tillbaka där, och vi är rätt förvissade om att hon gör det bästa möjliga av varje given situation i det här. Och om inte annat så har hon tillgång till rysk strategisk kompetens för att hantera de här frågorna. Så är det sagt så, eller tänkt så, då blir det så av den anledningen. Helt enkelt. Ja. Och i då Omni, som är då ett litet sådär speciellt organ i de här sammanhanget. Då här kommer vi då att USA ska spionera på svenska toppolitiker. Då hände det som vi aldrig trodde hända. Jo, då satte Jimmy Åkesson på sig läppstiftet, och ja, han skjuter sig själv åt helvete trovärdighetsmässigt när
då den här dagen så tycker han att övertramp av vår neutralitet och suveränitet tolereras inte. Ja, och det här är givetvis oerhört allvarligt, skriver Jimmy. Och ja, vad ska jag säga? Jag vet inte fan alltså. Att andra stater avlyssnar och spionerar på svenska politiker, det känns som att man kräver ett kraftfullt agerande från Sveriges sida. Både fördömande gentemot den spionerande parten såväl som åtgärder för att minimera riskerna för att detta händer igen. Och jag vet inte exakt, Jimmy kanske har missat det här med telekominfrastrukturen alltså. Det kan ju vara så alltså. Och så att säga, transmissionens roll för det här och kabel infrastrukturen också. Han har missat den detaljen. Man kan säga att han är i vart fall missat, helt och hållet missat kritiken mot Investor i de här sammanhangen. Det har han fullkomligt missat. Det har inte sagt ett ord om på hela tiden. Men han är emot globalismen, men han tycker inte att Investor har med den saken att göra. Det är uppenbart att många andra länder tycker att de är inblandade i massa olika saker. Det är inte fullt lika uppenbart att Jimmie Åkesson ens har begripit det. Och för hans egen skull vet jag inte vilket som är bäst. Men en sak är helt säker. Det agerande han visar upp i förhållande till den verklighetsbild som nu utgör gällande optik. Det gör gällande en enda sak. Det är jävla kalanka och ingenting annat. Och skämmes han med fan? Alltså, ja, jag vet inte om han är då, vad ska man säga, självplågar betingad eller vad fan beror det på liksom. Det är ju helt otroligt alltså. Det där är väldigt speciellt måste man säga. Det blir liksom inte bra vilket den är, så det spelar egentligen ingen roll alltså. Det är helt värdelöst kort sagt. Och med det, kära vänner, så får vi väl säga att den här veckan drog igång med en rätt så jävla hög accelerationshastighet alltså. Och ja, det är nästan lite gravitatoriskt alltså 9,81 meter i sekund kvadrat. Om man nu ska dra det dit hän. Och ja, vad ska vi säga? Det faller dit eller ut här. Ja, i fritt fall gör det ju det. Men ja, vi får väl se hur stor chans det är att vi slipper göra ett mys imorgon också. Men det får vi se vad som händer under kvällen och dagen. Det är så att, ja, vi får väl se om det inte blir kanske möjligtvis två här nästa gång. Det skulle kunna vara så. Det kan visa sig. Sådär, men då blir det mer skrock och skratt. Ja, kanske det. Vi får se i alla fall. Det är tacksamt med er. Jag är enormt glad för det ni gör. Det är jättebra att ni hjälper till som ni gör. Och med det så vill jag framföra det varma tacket och önska er en trevlig måndag. Och ja, vi får hoppas att solen lyser på fler människor så de förstår att det är ljuset från verkligheten som kommer nu. Okej, trevlig måndag.